allihopa och välkomna till min vloggvecka. Ursäkta för det gula ljuset, alltså jag vet inte vad jag ska göra för att det är så gult ljus, jag vet inte. Klockan är nu i alla fall 20:08 och 20:09, alltså 20 minuter ska jag vara nere i stan vid en kyrka i stan där det är någon. Alltså det är så här varenda år på vår skola, så alltså idag så ska vi få jullov. Jag slutar klockan 1 idag faktiskt, för att idag får vi jullov och alla betyg och sånt. Så vi har inga riktiga lektioner, utan det är bara den här julavslutningen då det är några som sjunger på skolan, lite så här jullåtar tror jag kommer inte ihåg. Men i alla fall, jag ska starta en vloggvecka och om mindre än en vecka, igår var det en vecka kvar till julafton. Så idag jag ska vlogga varenda dag ända tills julafton. Så idag kommer jag få jullov och det känns så skönt. Alltså jag kommer filma hur mycket jag vill. Eller inte kanske hur mycket jag vill, jag vet inte. Nu ska jag i alla fall till stan. Hello! Oj. Vi har rast nu. Klockan är 11. Jo, vi måste ju dit, hallå. Ja, och vi ska äta julbord. Julmat snart. Hallå. Säg hej. Ja. Nu är jag hemma från the school och, eller klockan är typ 2:45, jag har varit hemma i typ 2 timmar. Men nu tror jag ska laga i ordning lite kaffe. Jag ska nämligen filma en video om information inför TubeCon. För de vill helst att jag ska lägga upp den innan julafton. För då så kan då kan föräldrarna köpa det som julklapp helt enkelt. Vilket är på Stockholmsmässan. Så det är som en YouTube mässa skulle man kunna säga. Så ja, nu ska jag och Julia snart till Kvantum. Och köpa fredagsspring. Ja. Vi har jullov. Ja, David. Det är roligt här. Så ja, det är roligt. Här ser vi julklapparna. Det var det, men nu får Julia ta över igen. Häng med! Nu tar jag min coffee syrup. Nu så ska vi åka till Kvantum, a.k.a. Ica, och köpa fredagsmys. Hello, nu är klockan 18:45 och jag är hemma nu, eller jag har varit hemma ett tag. Jag använder mina surlampor nu, så det är inte så här att det är helt dag, utan det är helt kolsvart ute nu. Men på Kvantum, när vi var där så köpte vi lite lördagsmys och vi köpte Ben & Jerry. Alltså här, med min nötallergi, jag typ vågar inte smaka på någonting. Men i den här så är faktiskt inte nötter i. Ni får gärna ge tips på vad jag kan köpa för Ben & Jerry som inte är med nötter i. Men jag vill inte typ våga mig på något annat, för mamma typ, hon är helt kär. Alltså hon vill typ gifta sig med den här. Men jag tänkte visa ett paket. Det ser ut så här. Jag fick det, jag tror det var typ förra veckan. Jag har typ väntat på att visa det. I det här paketet så är det nämligen nagellack från OPI. Det är en ny kollektion som kommer ut, eller vi kan öppna den. Den finns i butik från mitten av januari. Det är så 12 stycken, så här är då hälften. Det här är då färgglada, vilket jag använder mest såna här. Alltså nu har jag ju skrapat av, vilket det ser jättefullt ut. Men jag använder mer så här nude-aktiga. Och här är då den delen som jag gillar mest, tror jag. Så den här ljusrosa, den här är glitter. Så som jag sa tidigare så var typ planen att jag skulle filma en informationsvideo helt enkelt om TubeCon. Men jag känner, alltså jag typ behöver planera video lite mer och typ ta reda på lite mer info, känner jag. Nej, jag tror jag filmar den imorgon istället, så hinner jag smyga mig lite mer, för du ser typ helt, ja,
jag vet inte hur jag ser ut. Så alltså det här är typ livet som en YouTuber. Man tror att man ska göra massa saker, så här, filma en hel video på en dag. Men det kan man inte, för att det går helt enkelt inte. Och jag tror att jag skulle filma 2 videor idag och det gick ju verkligen inte. Men nu ska jag börja redigera den här vloggen så jag kan få upp det så snart som möjligt. Och sen ska jag äta middag och kolla på tvn, I think. Så jag tror jag typ redigerar i 1 timme. Så kanske jag hinner klart. Jag tror inte jag hinner redigera klart. Jag vet inte. I don't know. Nu så ska jag snart lägga mig och jag har hunnit redigera klart vloggen ända tills det här klippet. Så imorgon på morgonen så kommer jag starta en ny vlogg till min vloggvecka, men även redigera klart den här videon helt enkelt. Så jag ska ta bort mitt smink och sen gå och lägga mig. Den här vloggen kommer nog bli den sämsta av alla vloggar den här veckan, för då var jag i skolan helt enkelt. Så imorgon så hoppas jag att det kommer bli en bättre vlogg helt enkelt. Men om ni är taggade för att jag kommer göra en vloggvecka så ger vi någon tummen upp. Jag kommer inte ihåg hur många tummen upp mina vloggar brukar få, men om det får många tummen upp så blir jag mer taggad helt enkelt. Så yes, god natt eller god morgon eller vad det nu är.